scammer i laget. Hallå. Hallå. What is this? What's this? Vad helvete? Hallå. Hallå. How you play? Nej, men så här, håll käften. Alltså jag förstår mig inte riktigt på varför ska er eller typ de är i din ålder och kryr sig sig typ 12 år ska alltid hålla på att tramsa sig. Kan du inte bara hålla käften och spela? Okej, okej, but why? Nej, I like this gameboy a lot. Alltså, kan man muta på 1.6? Nej. Kolla den här jävla but why you do this by a lot? Hello, hello, boy, boy. Jag nej men alltså, jag fattar inte riktigt. Försöker du vara rolig för oss? Alltså du bara skämmer ut dig själv. Okej, okay, but boy, I don't understand, boy, a lot. Är ett sånt litet mobbat troll.